Hur hatet ser ut tycker jag är en ganska svår fråga att svara på. Jag har levt med det så pass länge att jag vet inte ens någonting annat längre. Jag har vant mig vid att om jag skriver någonting som upprör, då kommer det att komma hatfulla kommentarer på sociala medier. Och i värsta fall kommer det brev hem till mig. Jag tycker ju som opinionsjournalist att det är viktigt att läsaren har en dialog med den som skriver. Alltså man får jättegärna ha åsikter. Men det här är någonting annat. Det här är inte jag tycker du har fel, utan det handlar om oftast mitt ursprung. Jag tycker att du ska åka hem, eller duger inte så kan du dra. Eller att man misstänker att jag har någon slags baktankar med det jag skriver. Till exempel skriver jag om djuret och kött som jag ibland skriver om. Då handlar det om att mitt syfte är egentligen att jag vill islamisera. Så att jag har liksom hela tiden tillskrivs jag en slags agens eller en slags plan. Och det tycker jag är någonting annat än att jag tycker att jag håller inte med dig åsiktsmässigt. Så det är väldigt mycket att det är kön och det är min bakgrund. När jag har varit som värst, då har det varit män som har ringt och flåsat telefon. Det låter som att de onanerar i princip. Så att det är också väldigt så här, man använder det sexuella för att ge sig på. Och det tycker jag är det här värsta, att man inte kan skydda sig. Att man svarar i telefon och så är det någon som beter sig olämpligt. Eller att man öppnar ett handskrivet brev för man tror att det kan vara någon en inbjudan eller någon trevlig vän och så är det ett hatbrev. Så det där är det värsta att man inte, när man inte är beredd. När man är frilans, då gör cheferna väldigt lite om det inte kommer konkreta hot. De behandlar frilansare och fastanställda helt olika. Inte bara lite utan det är uttalat. När man är på en arbetsplats så har man arbetsplatsens mail, man har säkerhetsavdelning, man har någon att föra dialog med, man ingår i ett fackförbund på plats och så. När jag slutade på en av tidningarna och blev frilans så började hatet hitta mer privat till mig. Alltså förut gick läsaren in på texten, såg mailadressen kopplad till tidningen och mejlade där. Men när jag blev frilans så togs ju min mejladress kopplad till tidningen bort och istället då märkte jag att läsaren började leta i efter privata adresser. Så när hatet började komma hem till mig och på mina privata sociala mediekanaler så bad jag redaktionen om att få behålla mejladressen. Men det fick jag inte. Det är en resursfråga och det tyckte de inte var värt att lägga pengarna på. Men nu har de ändå uppdaterat det lite så att man har en gemensam mejladress och sen skickar de mejlen vidare. Bland de mest smärtsamma upplevelser jag har haft är faktiskt när chefer har backat. Alltså inte backat upp mig utan backat i sitt beslut. De kanske inte har gått ut med det offentligt men till mig efter reaktionerna har de börjat vackla. Och det tycker jag är nästan det värsta. Alltså det är en sak tycker jag att möta hat utifrån. Men om man inte har en trygg och säker chef som står bakom en. Då tycker jag att man är väldigt utlämnad. Så det hoppas jag verkligen att fler chefer då tänker på. Att man, när det framförallt kommer till frilansare. Att man är väldigt utsatt om man inte har en trygg chef. Jag har även slutat under vissa perioder och tagit långa pauser. Men sen har jag ändå kommit tillbaka. För jag landar ändå alltid i att det finns ingen annan som kommer att förlora än mig själv om jag ändå slutar. För jag tycker det är roligt, jag vill vara med i debatten och jag föreställer mig i alla fall att jag har någonting att säga. Så jag vill ändå komma tillbaka, men jag önskar bara att samtalet kunde handla mer om där man inte håller med mig än
liksom min etnicitet eller det här hatet mot att vara kvinna och det.